men det åker ju bra. Mora mot Brynäs alltså. Fjärde och sista mötet mellan de här två lagen i grundserien. Måns Karlsson och så Filip Björkman alltså idag. Tredje länk istället för Johan Persson. Och här kommer läget för 1-0 Mora! Första skottet på mål alltså. Vad händer här? Nedlägg där. Jetman spelar fram. Helt öppna ytor för Björkman. Ben. Som spelar här i numerärt överläge igen för Brynäs. Kommer med skott också. Ja, den sitter! Från blå linjen. Så här ser det ut i uppspelsfasen då. Ben. Som har fått tillbaka pucken här. Skott. Ja, kan vara en styrning. In nu med hårt jobbande spelare för Brynäs. Tappas det klubbor i boxen och då blir det ytor i mitten och det är mål! Mora sätter dit den. Det är Måns Karlsson som gör det. Anfallsspelaren. Här ser vi. Det kommer helt ny position där Blomqvist. Och det är ju den positionen han ska ha där i mitten. Jetman. Svår hantering lite där. Larsson spelar över. Nu finns möjligheten för Jakob Packa! Som så många gånger för den här säsongen. Jakob Packa, för då slutar ofta så där. Och det är i det här läget då Mora backen där, eller forwarden Brandsteg Nygård som inte får tag i pucken riktigt. Och sen upp i krysset med det. Det är Norén som kommer långt. Behåller kontrollen och lägger mot mål för styrning. Får Brynäs undan? Nej, det får man inte. Markman skjuter i mål! 2-2! Det är sitt andra år nu sedan han kom från Karlskrona. Gjorde 2 assist i fjol. Har gjort 3 assist den här säsongen, men inget mål. Nu har han fått Ljunggren, Karlsson och Jetman. Och Karlsson i samma position som vi tidigare powerplay-målet. Lavainen då. Tungt skott utanför och retur i mål! Skott. Mot Jetman igen. Förra duellen vann Jetman. Han vinner även den här. Ja, det är en bra värvning Jetman den här säsongen. Och kolla här då. Utav Mora som besegrar Brynäs för andra gången den här säsongen här i Smidegrav Arena. Det blir 5-2 för Dalalaget som tar viktiga poäng i kampen om viktiga positioner inför kvartsfinalerna.